Du köper en liten ofixad haul. Kom nu, sitter du sen. Så här ser jag ut då. Förskräckligt, va? Nej då. Jag har varit och shoppat lite på normalt 2 gånger. Och sen har jag beställt hem lite. Och sen väntar jag på lite. Jag hade ju typ slut i mitt lager nu. Så det är dags att fylla på. Så det är lite blandade produkter. Från... Jag kan börja med 2 produkter från YesStyle. Då fick jag en gratis produkt. Det är Mixon, eller något. Bean Essence. Den fick jag. Det ska bli väldigt kul att testa sen. Men det är längre fram. Så den fick jag som en gratis produkt. Otroligt. Och även en till liten ansiktsmask. Jag har ju mina söndagar. Eller försöker i alla fall. Med en liten spa. Spa-söndag varje söndag. Jag beställde ju den här. Nej, inte den här. En annan. Från Aveeno. Nej, från Lyko. Jag beställde från Lyko en Aveeno Body Lotion. Men det var den här jag var ute efter. Aveeno skickade den här till mig. Då var jag jätteglad. Det är jättekul. Så jag fick väl den här i, ja, ska man säga PR eller gåva. Jag fick den i alla fall ifrån Aveeno. Och det tackar jag så jättemycket för. Och jag har använt den några gånger nu. Och älskar. Ja. Jag som behöver en kroppskrämer, sådär. Nej, det behöver jag inte. Det är faktiskt en sak som jag har ganska mycket av i mitt lager nu. Men när jag var på normal, jag har ju sett de här också från... Det här är från... Ska vi se. Det här är från Pure and Care. Det är alltså en kollagen body cream från Pure and Care. Nyhet på normal. Och sen är det även en hyaluronic acid body cream. Så ska bli väldigt kul att testa. Men just nu har jag andra igång. Men de står på tur. Eller allting står på tur. Det är ju därför jag köper och så tar slut. Och så köper jag och så tar slut. Ja. Det är så det fungerar och jag älskar att testa nytt. Så det är ju kanske inte så ofta jag köper om en produkt. Men det är för att jag gillar att testa nytt. Gud, min lugg. Men självtorkat hår. Vi fortsätter. Jag tänkte också... Har ju kommit på ett litet koncept här också. Nu i juni kommer ju Glossy Box. Och det är det, eller månadens. Det är sista boxen... För alltid. Den sista boxen för alltid i alla fall. Så jag tänkte att normal älskar ju jag. Så varför inte använda Glossy Box-pengen? Eller ja, som drogs varje månad. Och ta den pengen och gå jakt på nyheter på normal. Det tyckte jag var kul. Så istället för månadens Glossy Box så blir det månadens normal påse. Ja. Lite så. Lite så tänkte jag. Men det kan ju vara kul. Jag älskar normal. Men jag blir i huvudet när jag är där inne. För det är så mycket. Men jag har börjat ta i jakt på nyhetsskitarna. Då blir det lite lättare. Vi fortsätter med det jag har köpt. Och jag har inte köpt allting på en gång. Utan det var 2 omgångar. Och sen fått hem lite då. Den här var ny också. Det är ett värmeskydd från det här märket. Pink. Så jättekul att testa. Sen även ett keratin. Vad heter det? Leave-in keratinspray. Jag har ju den här i värmeskydd också. Som jag ska ta fram snart.
Så när mitt värmeskydd i badrummet är slut, då kommer jag ta fram båda värmeskyddena. För jag tänkte jag ska nog börja ha igång flera hårprodukter igång också. Liksom få testa och variera lite och sådär. Från Sense Beauty, en bodyscrub. Och så står det With Sweet Vanilla Sense. Mm. Och så är det två produkter kvar. Då var det också nyheter som jag kollade efter. Då är det den här lilla. Det är en ögonkräm tänkte jag säga. Men ja, ögonhjälm med en sån här rullkula. Rullkula. Så kul att testa. Och det med hyaluronic acid. Det fanns i vitamin C, retinol och så lite annat. Och så sista produkten då i den här lilla haulen från olika ställen. Är en tinted balm egentligen. För det man kan ha den på läpparna, på kinderna och så. Om man vill. Så det var det jag köpte. Sticker den här upp på. Ja. Jag ska ner med allt igen i alla fall. Så vad sägs om den idén egentligen? Att varje månad... Om jag vill säga, vad kostar Glossy Box då? 100-150. Men det känns lite för lite. 200-ish, 200-300. Eftersom jag tänker, Goodie Box kostar 250, Look Fantastic 190 och sådär. Så runt 200-300, typ normal eller ja, om något sånt. Liksom. Eller om jag ska ta olika butiker varje månad, det vet jag inte. Men på något sätt så kommer det något nytt så här varje månad. Inte en haul utan som en prenumerationsbox fast det inte är en box. Eller något. Ja. Jag tänkte så. I alla fall. Det kan ju vara lite kul. Så får vi se. Men ja, som sagt var jag är ju aktiv i stort sett varje dag på Instagram så är jag, och så försöker jag i alla fall få upp en YouTube-video i veckan. Det var min lilla haul, så får jag tacka att ni tittar. Glöm inte prenumerera så ses vi i min nästa video. Hejdå!